Jag heter Fredrik Nikolajev och jag är professor i medicinsk teknik. Jag jobbar i nära kontakt med vården, med läkare. Och tillsammans så försöker vi utveckla morgondagens verktyg för att kunna upptäcka till exempel bröstcancer flera år tidigare. Eller Parkinsons sjukdom, Alzheimers sjukdom, till och med innan de bryter ut. Hur kan vi ta reda på mer om oss själva och vår hälsostatus på ett väldigt tidigt stadium och upptäcka de här sjukdomarna så att vi istället kan skapa bättre förutsättningar så att vi lever friskare längre? Det som driver mig, det är nyttiggörandet. Att omsätta den här forskningen till innovation pratar man om. En innovation blir när forskningsresultat sätts i nytta och kan skapa ett värde någonstans. Det är det som pushar mig hela tiden. Att varje år så tänker jag, hur många nya medicintekniska innovationer kan vi hinna skapa det här året?